Ungefär. Då är det gratis vinst. Nice. Jag kan klara mig själv. Kan gå ut. Tack ut! Okej, sisten in är rutten fjärd. Rutten inte var rutten fjärd. Har ni fått IP? Ja, jag hörde. Nej! Vad? Ja. Nu fick jag. Fan, jag vill inte bli rutten fjärd. Nej, så copy-paste det fel. Va? Varför står det? Ah, det står nuke för mig. Det står nuke fast inferno. Ja, det är nuke på honom. Det står nuke fast inferno. Ja, vi är tre in i alla fall. Så det är örat eller för strand som är rutten fjärt. Man vill ju inte vara rutten fjärt. Ja, det är örat. Örat är rutten fjärt. Fan! Du måste... Örat, örat, örat. Du måste renicka nu, rutten fjärt. Making garbage kan ni heta. Being garbage. Rutten fjärt. Fjärt. Läckert. Och just, jag kan inte ändra namn. Jag bara, vad fan ändras inte? Hörrni, fan vad det luktar här alltså. Det är du som är den ruttna fjärten. Fy fan! Hörru fjärten, du får fan gå med. Jag går. Jag klarar han. När ska vi ha... Nu då? När ska vi ha LAN då? Det försvann Kimpe. Ja, vi får vinna. När ska vi ha LAN då? Vi måste ha LAN. Ja, Alex vill inte komma. Salem, Salem, Alfakir. Ja, det är inte äckligt. Ey, ey, kom in i hus. Alla går in apps. Kom nu. Yes. Ta han. Oh! En till är stävad. En av dem är stävad. Nej! Nice. Vänta, det är inga dumheter. Hörru, jag är stävad så jag går fram först. Kajan har 100. Ni vinner om tiden tar slut på submit. Vi går och gömmer oss. Kom. Kom. Ja, vi måste vänta på Kimpi. Ja, så. Vi vinner kniven ändå. Ja, det bara kom in. Hörru, du springer förväg, du luktar så jävla äckligt. Kom nu. Kom nu. Sitt och gasa där inne. Okej. Vad fan är det här? Gå på mig! Ja, du vill väl inte att du ska bädda röven mot dig? Vilket jävla jävla. Jävla bapp. Jävla ass. Han är ju gasmask, han känner ju inget. Ja, eller hur? Är du skallad av gasmask, det är lugnt. Tränger igenom. Oh, vad är det för mapp han har i glajerna? Ser du? Såg du det, eller? Vadå, vi vinner alltså? Ja, oh ja, vi gör mest HP. Kolla, gå och kolla hans glajer. Jag är damme. Nice. Men kul! Jag känner B. Jag går hus. Vem fan är ni? Vi är så jävla torra alltså. Det är precis som natthumor har slagit man, in typ. När man kör wingman och frågar vad det var för rank. Silver. Jag tror det är apps. Inget banan. Jag tror jag har apps. Ja, de pajar fönstret i alla fall när de skjuter. Jag kanske kör tekniken. Tekniken. Mitten. En inne till. Ja, backa. Jag står pitt, ja. Va? Va? Två inne i hus.
Såg de er? Men... Uppe mid. Va? Sköt dem. Nu ska ni få se på någon läcker. Ja, de körde taktiken! De körde taktiken! Hör du? Du ska jaga att han hamnar i bomben. Nere i ben? Du kom här. Ja. Men för fan. Fast bomben kanske går mot... Nej, de är bara här. Kolla här! What? Du har det. Tre snabba. Nej, jag vågar fan en pixel. En pixel ifrån. Wow. Alltså, det är så... som en sån här stol som man skjuter lerduv med. Nej. Ett HS kommer om 1, 2 och... Vem håller jag ben med ens? Yes. Boy, boy. Boy, boy. I'm back! Oh, jag lägger en med alltså. Nice. One way smoke! Boosta. Jävla Alex pushar ju sen. Jaha. Bra, en kommer ner. Ställ upp på nu. Bajsränna, ja. Livvapen. Jag håller apps på. Backa, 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 backa. Nice. En leggad mid, sista leggad mid, uppe mid, I repeat, legged up mid. I think he's going second mid, I repeat. Nice. No, he was hiding. Easy! Scouty är bra och läcker alltså. Ja, du är riktigt läcker. Ja, vi vill inte förlora den här. Var är vi nöjda eller? Då ligger vi pyt till. Det är en prekär situation i så fall. Jag smokar. En läggad. Ja, han är nära. Kommer upp nu. Eller? Aj. Långa effekt. Är du backar så smokar? Nej, vi behöver... En kort. Du kan gå, du kan gå. Håll långa. En hus. Ja. Bomben. Korta och hus. Bomben låg korta. Han har fan oss. Säker mid. Tror ni att splitta B eller? Vi håller arch. Nej, de är inte långa. Nu flash B. En hus fortfarande. Backa hus tror jag. De blir utäldrade banan. Banan, banan, släpps. Fortfarande banan. Jag har bara en banan alltså. Släpps mid. En uppe mid. Kan vara långa. Korta nu, korta nu. Backa nu banan. Ja, det var bäst säkert. Nice. Nice. Sight. Bomben ligger in sight. Han måste planta nu, han måste planta. Han har ingen tid, ingen tid, ingen tid. Han fattar. Pusha. En till höger med sight. Bra, sist in sight. Bra. Hörru, Kajo. Ja. Pika med scouten mot den där garageöppningen. Mot där? Ja, pika där. Alltså hålet där nere. Jag såg rakt igenom där. Till kopplad. Aha. Ja. Vet du, det hände för mig på cash också. Du vet den rännan i mitten? Ja. Jag såg där, genom där. Alltså till highway. Så jag såg den hoppa upp socker. Det är helt rätt. Har du ekko i dem eller forsrum? De har ekko eller? Jag vet inte. Ja. Fick... Målar du tova, du är close. Jag har ingen mål. Nej, de borde fan... Du, ja, du är nöjd där. Fan plan. Nej. Se om det känns. Ingen där. Nice. Oh. Fitt digel. Jag flashar igenom, jag flashar igenom. Vänster. Två second mid. Springer upp mid, en är läggad. Bra.
sista second lätt så. Jävlar vad rycker undan med hosan där, de var sjuka. Kan vara inne i app så skit. Har vi bomben eller? Mm. Ja, den ligger mitt. Nice. Fast ingen håller. Det gör inte. Var ligger den alltså? Vänta här. Han måste gått runt hela T-spån. Shit, vad med para. Det är bara nöjda mitten. Bojan kan du lägga till. Nej, jag kommer inte pika med, jag har gjort det varje runda. Molotov är framför, om du pikar muren. Ja, ah, nice. Där är det short, Alex. Vill du ha boosta, Alex? Nej, det är inte. All right. En second. Han dog. Boka på din kontakt. Okej, han är skadad. Var han dump eller? Säg till om ni behöver hjälp. Jag håller bara... Jag går. Jag kan bara komma short om de går boiler. Ja, steps in i hus. Behöver du hjälp? Nej, inte. Flasha mid. Nu smokar det lång. De kan pika ut hus, ja bra. Flashar. Har du flash korta? Nej. Kommer behöva hjälp på B. Banneld. Smok B, mycket B, mycket B. En död mitten. Bra. Jag sitter kvar A. Jag håller här. Planta B. Flasha pool. En pool, två pool. 34 på en. Nice. Snyggt. Bra Alex. Har vi aning om sista? Pool. Han inte. Pool. Nice. AVP. Diffusing. Ligger AVP. Ja, jag trodde han skulle få trade, men det fick han inte! Vem ska avvända? Du eller? Du kan... Ja, tack. Du behöver inte köpa. PJ, häng med! Eller? Jag tror det blir B-rulle nu. Behöver inte hänga med. Eller? Vad sa du? Pikar du, eller? Ja. Jag pikar... Jag molotor. B eller second mid? Ingen nere mid. Tror du B alltså? Oh ja. En second i alla fall. Jag smokar. Jag håller nere mid, Alex. En inne hus. Jag ska döda dem som skjuter här. Vad fan, Alex är på andra sidan kartan. Hur visste han det där, va? En pit. Rätt med mörka bara. Mm. Smoke B. Made up mid. Ändrad hus. Jag flashar korta. Det hade jag. Nice. Kort, mid sista. Jag håller arch. Jag kollar hus. Jag kollar korta. Nice. Snyggt. Bra killar, kul! Fantastiskt! Tack. Dra mig. Dra mig till alltså. Thank you. Så dra mig. Alex, Kimpis jävla tyst, han bara smyger. Jag såg bara att han sprang second mid, sen försvann han, såg han inte på kartan längre. Nej, det är bara det. Nice, fan vad lätt.
fram. En inne hus, men wow. En kan gå balkong. Har du smoke eller? Balkong, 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 balkong. Är han ute tror du? Jag kan inte, jag tar arch, jag tar arch. Sight. Ska jag lägga en flash eller? Nej. Flash sight, flash sight. Jävlar. Tror det är kort chans. Det är inte det. Asså! Det är coolare, pitten. Va? Nej, en lång bakom tror jag. Sista bakom lång. Lång. Sorry där Alex. Nej, det är lugnt. Liggen av är lång. Plats, i alla fall. Roger. Har vi tagit min AWP play eller? Ja, jag fick den på stream. Så det hela? Ja. Ja, okej. Eller jag tror jag missade första, men jag har nog fick. Nej, hej! Jo, jag vet tyvärr. Tovaskan. Ligg i en kökan i botten. Jag är fan för sen. En i woods. Med AWP. Jag smokar, pikar du? Ja. Det är intressant. Nice. Jag flashar med Alex. Kommer nu. Ja. Snyggt. Kom in. Nej. AWP ner i pissränna, pissunge. Ta boosta, boosta höger vänster sida. Boosta vänster sida. CSP, CSP. Mycket. Kan gå bakåt. Ni är två, så att jag rotar inte. Jag låg två på dock. Mm, jag med. Med! Nice. Elda mid. Både jag och bara en svin dit. Korta. Flasha korta. Långan. Nice. Jag vet inte om det var han som var korta. 10 sek. Jag kollar hus. Jäm dig bara på B. Bra. Jävlar tror jag att man fick B. Så går jag bara typ 10 åpen. Ja. Ja. Ja, det stämmer. kan du droppa åt Alex? Jag kan. Ja, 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 ja. Tack, tack. Hoppa in framför muren. Aaaaaah! Mitten. Jag har 4 HP. Jag vet. Ska jag flasha? Ska du pika? Jag fick 3 nades på mig. Nej. De smokar hus. Nej, det var jag. Det var jag, det var jag. Har du flash? Nej, tror jag. Det är en smok. Där var han. Nice. Bra. Nice. Wow, hus sista. Vad heter det där ja? Det heter boiler va? Second, bakom trappan. Kommer close nu. Flash. Oh shit! Wow. Han är taggad nu. Ja, han är taggad. Han går upp mitt. Jävla taggad kille! Nej! Åh, vad jävla fler. Vad är han? B eller? Mm. Gucci gang, Gucci gang, Gucci. Gucci gang? Till bara molla. Wow. Han är taggad alltså. Han gör det bra. Fuskar. Ja, vi manufakturerar nu.
Jag vet inte, men det där var ju onödigt av oss hur som helst att ge honom chansen. Ja, men han har 300 timmar och det är inte hans. Alltså, han heter... Nej, men ja, han hörde ju mig pika på banan. Så... Nu har ju han hybris, det är det. Mm. Han kommer på pusha. Ja, jag är ju fan inte. Ja, han är fake, han har fake kamp. Det är ingen som heter Face It. På Face It, så nej, det är inte det. Han. Han nickar bara så. Klaus. Ja, döda honom bara. Döda honom kula. Tog kvitt, tog kvitt. Tog kvitt, tog kvitt. Oh, grön AWP. Flasha en. Nej, jag har fyra. Ja, det var AWP i mitten. Två där, två där. Tre B. AWP i mitten, akta. Ja, vem är det? En pool. Bomb. Såg ingen mitt, bra. En banan. En sight. Va? Det där var fan knas. Hur såg han mig men jag såg inte han? Det där var fan knas. Ska vi nöjda den sen? Vi nöjda den. Du droppar en CZ. Ska vi nöjda den i mitt eller? Ja, vi kör mitt. Tack. Jag hade ett avancerat plan för att kunna säga den. Det var ordentligt att säga. Åh, oh, nu är Danon. De är uppe på någon, tror jag. Nej, han är där. Nej, en banan och två nere i slope. Oh no! Var det bomb? Har vi bomb? Second kanske. Ah, nu låser vi igen. Mm. Jag tänkte att vi skulle smoka banan. Sen stacka banan alltså. Stacka B. Så nej, det är alla samtidigt här uppe banan liksom. Jag lägger djup smok direkt då. Det var fan jävligt avancerat här liksom. Jag går coils, jag går coils. Easy. Lägg en flash över. Nice. Flashar, flashar. Mm. Nice. Nice. Jag flashar mitt. Vi pick. En banan till. Backa ut till coils. Bomben är rätt. Ja, sista banan eller? Han tog av den. Nej, nere banan mot pittigt. Så jag går runt till spawn. Han är nere i mitt till vänster. Ja. Över bajsränna. Ja, eller i bajsränna. Ja, han är i den här jävligt. Yes. Han är bajsar jag tror. Var det bra flash eller? Ja, han var bra. Jävligt flash. Bra jobbat. Vad sa du, global? Nej, bra jobbat. Global. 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 Vad bra. Global. Alex, vi rushar second med. All right. Kom då, den. Han sitter där med AV. Vänster, höger. Bra. Där var han. Det verkar som att... Han kommer en till slope. Pissa ner med en. Jag flashar ner. Nej, pissa. Flash, flash, flash! Flash. Vad ska han göra? En second mid. Vid trappan. Död. En till, längst, längst ner. Men dör då bara, 41 din 2. Bra. Nice. Snöd. Jag tar en dropp. Jag kan droppa. Nu har de ju fan. Ja, vem är på ekorna? Zero. De kanske ska gå med B då, ifall de B-rushar. Jag kommer här.
Hallå, ja. Vänta med nejdsen. Jag smokar här och så om vi hör dem så nejdar vi annars kaos. Oj, mittens pitten! Nice. Kan de vara lång? Vad fan? Bra PJ. Kom, kort. Sjungar. Det är fan bra jobb, PJ. Mitt. Bra. Ja, det har vi också. Tar vi sista också, boy. Kom igen. Första runden jag går bet och rushar dem med. Alex, kan du droppa? Nej. Oh, ja, vad vill jag ha? Nej, inte. Lilla Alex. Lilla Alex? Oh. Örat. Kränkning. Global. Ja, lol, global. Han är du global? Ja. Nice. Jag håller säkert något. Okay. Han är jävla pitbulle. Han är nere där. Jag är nere i second. Jag går bajs redan. Inne B. Faktiskt ser jag det. Nu är bakom dig, bakom dig, bakom dig. För gör jag sådär? En är i... En är i construction. En banan. Vi kör taktiken där. Oh. Hur går den? De körde från taktiken på oss. Men de var tre mot dig i alla fall. Men två rushar hus, tre gömmer sig med bomben slope och väntar på att de pushar banan. Okay. Eller så kör vi att lila grupp banan, så kör vi alla fyra, second mid. Okay, sen så turnar vi till banan efter. Okej. Okay. Nej, nej, det där är nej. Okay. Ja, vi kör vanliga bara. En till med hus. Jag går hus. Okej, okay. Jag väntar här. Hoppa förbi här. Kom här nu. Snyggt. En långa. Va? Oh shit, jag såg den inte ens. Jag tror han pushar ner mitt alltså. Oh, yeah. Inta positioner! Land på stranden. Ah! En banan. Död construction. Jag håller banan. Men jävla fitt knullare. Alla construction. Alltså wow. Oh, fan, det hade jag kunnat få alla bara. Ja, det vore något. Ja. Oh. Kunde bursta bara. Stor i böckerna. Åh, oh, det är global. Ja, det är global. Ja. Ska vi testa nejda banan typ eller? Ja. Oh. De blir göra det. Ja. Vi väntar stund och ska göra direkt. Direkt tycker jag. De kommer ju bara langa den här sen. Okay. Jävla tryhards. Close. Wow. Oh. Vilket jävla guldläge för han. Ja. Jag vet inte. Jag går och kollar huspush. Jag har en recall som är P90 på andra redan. Ja, man får inte så mycket pengar nu. Alltså för kidsen. Nej. Jag menar. En låg. Lång. Eller två skott typ. De dubbelsmål. Jag flash upp dig. Nej, jag kör inte. Jag tror att de håller det. Jag tänkte bara stå här tills de pushar fram dit. Kan jag flasha? Kan boosta. Flasha djupt. Ja,
Flash upp mid, Rage. Ja. Flash korta. Time. De har smokat två stycken på benen. En är pit. Eller balkong. De har lagt två smoks på benen. Jag tror jag står med P90 för boxen. Det är en på B. Enligt mina konser. En är lång. Snyggt. Två, en till lång. Horunge dör! Han har 5 HP. Men vad är det där för jävla hopp? Han fattar på mig också. Så jävla tur. En är lång. Driven. Alla köper dagar, bara plocka varsin. Ja, då börjar ni första rundan. Det kanske låter gå. Är du shabba no- AWP där? Kolla, nu vinner vi. Jag känner på mig. Han är kom. Kom. Nice. Nice. Kom död. Ska vi vinna nu? Ja, ah, det var... Någon små. En CT. Karasite, så kan jag en CT. En CT. Vi är uppe. Alltså, fitt knullare. Död construction. En close CT. Genom smoken. En banan! Alltså hur är inte det HS på han? De är ju bara en banan ju. De försöker köra nu. De kör som typ nippa, så de kör en. Alltså de är ju bara 4. Jaha. Då kan vi chilla i. Någon, de kommer ju pusha. Någon ska flasha lång. Mm. Dead lång. Lite B eller? En korta. Han smakade benen. Så de backar ju bara av direkt. Det går benen. Jag flashar mot sätet. Jag flashar sight. Oj, akta den där flashen. Fitt knull. Dead CT. Ja, bra. En till här. En nu, tre lådor. Snyggt. Topp. Ja, vi kollar CT. Fyra mot två nu. Carnage och smoke. En mot CT. Ingen banan. Saver. Bojan. Mm? En sitter här. Mm. Eller vänster. Akta jag gav till vänster där. Banan inte ler. Bra. Bra boys. Fan vad fet det alltså. Kör så där varje runda på. Lugnt, sansat, kontroll på situationen. Ja, de backar ju som fan, de står så jävla defensivt, känns som. I alla fall bananen. Han har inte pushat en enda gång. Jag pickar med. Smoke direkt med. Var det en second eller? Bra. Har du smokat korta?
Den är korta. Pit. Softa nu bra, jag kan måla han. En sight. 38, 38 mitt på sight, en pit. Kommer vi från upp på oss? Ja, jag ruttar. Vi kommer, ja nu, från uppen. En är på sight. Pit, den är pitad. Först långa en. Jag håller långa. Ta pit. Han är pit. Men alltså det här är ju så jävla... Det går samtidigt här. Ja, jag fattar inte att ni... Nej. Jag trodde ni hade sighted. Så de, ja, nu var de ju tre där, tre och fyra var par. Vi måste ta lugnt och sen kommer vi överens om någonting vi ska executa. Ja, jag tror vi måste hålla på och fejka med nu, alltså. De vet ju vart vi går hela tiden, känns som. En bi. Två stycken, en AWP B. AWP. CT. Kan du lägga smoke CT? Så lägger han en flash över. Jag tror den sitter. Lägg en flash mot sig så hoppar jag sätter. Ja, hus. Oj, den satt inte så bra. Han... Ja. Han flashar. Vad fan är den här? Den är inte lång. Byggt. Du bara splittar B. Ja, vi är bara här dock. Eller kör. Ja, nej. Ska vi chilla här utan? Vi kan chilla här utan. Kör B då, han som dödade mig. Har ni AV eller? AVn är död. Okej, jag gör det. Jag kommer med. Tradea tillsammans. De är bakom bara. Hakta fire och... Planta grill. Har ni här? Men, jaha, noll. Oh, fan. Jag trodde det var PV-klär. Nej, nej. Du har fett med nades. Snyggt. Very nice. Lalla behöver jag hatar att ha nades när jag kursar. Carnage, can you drop? Jag smokar något åt dig. Alex. Han kommer pusha, jag har en steppa som fan. Han pushar nu. Hus är klädd. En är uppe på balkong. Ja, okej. En är jag boostar dig. Nej, jag boostar dig. Jag tror han fortfarande är uppe på balkong. Mm. Snyggt. Den är ju långa. Sagt, en är mot pit eller uppe på balkong. Kom B, jag tror B är klädd. En till där. En short. Ta bom till B. 34. Wah! Oh, spik. Oh! Korta. Har vi smoke? CT och skit. Ja. En CT. Planta bara. Död mitt. Just det, CT va? Mm, hörde han seppa. Droppa dig. Nej, jag tar den där. Jag molotovar bilen. Vad fan.
ner upp mitt. Push. Så fick du båda. Men. Död B. Sista B. Eller? Bakom sandbag, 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 sandbag. Det här är DK. Oh, aha. Tack. Jag ska kolla min upp. Min. Hur är det där snyggt? Yes, yes, yes! En över mot hus, kan man gå in på i det? Alltså mot korta. Mitta! Ja men noll timing. Second. Ja. Horbarn, knullfitta. Bra, han dog. 2-3. Snyggt, ändå då. Buskan. Hur går det? Alice. Mid. Eller? Han måste vara bakom. Ja, han måste vara. Fan, det här är ingen bra pose. Akta så han inte sitter där under. Anton. Wow. Ja. Hur gay inte han? Ja, det är rätt grej. Men nu köper jag inte. De blir manufakturna. Mm. Vi kör B, det fungerar varje gång. Alltså, jag tyckte det fungerar B ett tag. Vänta bara deras jävla smoke, så nu kör vi. En korta. Oh, no. Har du? Men en pushar hus. Långt eller? Nej. Han gick tillbaks. Han står där uppe, jävla blöja! Och ännu ser jag till barn. Kan man boosta över det? En var lång med skall. Var det ny? Mm, en smoke. Söker mig död. Kommer. Flösa CT. Mörka. En close sight också. En sight. Han dog, 20 sekunder. Ruins. Men det var en till här. Men va? 87-95. Blir jag rusha eller? Eller ska vi bara rusha mitten? Ja, visst. Jag har smoke för korta. Flasha korta så kör vi igenom korta. Eller? Mm. Kör vi igenom vår smoke? Ja, vi kör igenom på korta. Jag har en flash. Pop flash här på vänster sida. Jag kommer inte se något smart. Så vad nej! Graveyard. Sight. Hora! Jag har ju så mycket tur som inte finns. Mm. Han gör bra.
Köp sakta mot oss och exekuta med B med målet oss typ överallt. Så vi borde ju sitta och hålla i typ så en minut först. Ja. De pushar ju nästan alltid någonstans. Alltså. Mitt metan på känner. Två nade spel. Smokat där, akta Sandberg. Jag skjuter nära han alltså. Vad med, vad heter det, fönster? Flash. Jag håller bara man går ut. Bra. Close heter. Nice. Chillande, det är värt att chilla alltså. Mm. Håller mig långa för att du har dött. Tror jag står bakom smoken, eller såhär close out. De har ingen om att jag bor ju högt upp på honom. Boys där. Boy man. Nice, nu väntar bomben. Nice. Nice. Exekuta B. Exekuta. Åh, Alex! Det är fantastiskt! Asså. Död. Nice. Bra, jag kom. Eller, går vi B. Nice. Vi kör B. Vi tar över. Kom. Kom, kom, kom. Dubbelkika. Step på A. Ställ oss allihop på sajten. Nej. Jag måste falla vapen. Ligger vapen här, CT. Har du ingen vapen, din fjom? Nej, jag köpte ju förra. Dåre. Riktigt dåre. Såna som dig ändå. Tjena. Hejdå. Fan, 2 HP. Ja, det är... Varför tog en aug för? Det är ju sikte på den, fan. Det är bra. Vad sa du? Nej, bra sikte på den. Vill du ha AK och Kajan? Yes, agreed. Jag kan också lägga AK om du vill ha. Yes. Let's go. Vi kör samma, bara lugnt och sansat. Yes. PI får gärna ta 3 öppnings igen. Mm. Bärsa med. Ja, det är lite töja. Du är min. En sandbags. Död. Ja. Åh. En mitt kan pusha. Han står där vid sandbagsen, ja. Han gör det. Nej. Jag sa han va? Vi fan reef. Ja, oh, vi fan 3-1 alltså. Smoke. Flashbang. Går vi an eller? Mm. Hej, hej, ja. Shit. Alltså, wow. Vilken jävla pass. Mm, overtime alltså. Nej då, vinner den här. Be safe, my friends. Flash. En till, till vänster. Sajt nu. En CT va? 2B. Skit det här. Asså, en sitter pitt och bara håller hus. En rotet, ja. Det är en ben.
En pika lång. Men det är en bet, det är en bet. Va fan, jävla knullare, han har 10 HP. Ägd. Kuta benen. Nej. Spring av. Ah, sin. Alltså, jag tror vi måste göra, alltså vi sitter och chillar och sen när det är typ 40 sekunder kvar så tycker vi bara kör en execute. Alla går till B och så smokar vi CT och bara flashar in och tar över sajten. Och bara sitt liksom så att antingen sitt tillsammans eller sitt passivt som fan så att ni liksom får killen. Men vi molotov var söndags och så måste ni vara med och refragga om dem. Men vi gör det efter 46. Sitt och håll nu bara och liksom pusha inte för mycket. Bara håll en vinkel. Ifall de pushar så ska de dö. Ska jag flasha? Vad är det? Chilla. Nu, vänta. Vi har banankontroll nu alltså. Två smokes B. Snyggt. Fy fan vad fint. Backa, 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 backa. Ta inga, gör inga. Vi går alla tillsammans när vi exekuterar. Börja röra oss mot banan. Har du en smoke? Vi har släppt second med. Kom nu mot banan så går vi och exekuterar. Smoke. Smoke. Och du sätter. Flasher. Elda mot. Uppe. Död. Cycle. Jag smokar CT. Jag smoke. Smoka banan eller något. Jag har banan, jag har banan. Jag sitter mörka. Jo, men du sitter på en smoke. Jag lånar på CT. Snyggt. Aj. Boosten, boosten, boosten CT. Jävla knullfitta. Ni är mollo. Sista construction. Jag håller CT, jag håller CT. Sight. Först igen. Easy. Sådär ja. Bra call, Mervid. Tack. Nej. Alltså vinner vi en till så har vi typ äpplen den sista. Mm. Och så Force. Får vi 3-0. Kör samma igen, bara sitta och håll vinklar. Ja. Vill han pusha så dödar han. Alex, vi sänker mid igen sådär. Ska jag lägga en slash? Nej, vänta. Akta, han kommer pika. Se till. En lång. Så här då. Bra. Snyggt. Snyggt. Gå bera, gå bera, gå bera nu snabbt. Han pushar ju med, alltså. Död mitt. Han flyger CT. Men jävla knullhora, vad fan gör han sådär för? Alltså vi måste hålla när han plantar alltså. Cool. Jävlar rädd över. Död. Ja. Sista var B va? Banan. Planta. Kom, nej kom, gå då, om jag har, om han var på eller? Planta va? Han är CT, han är CT. Jag smokar CT. Construction. Runs. Alltså så jävla fin upp nu på. Ja, bra flash på en. Samma ju. Kan någon hålla second mid? Ja, jag håller second mid. Men någon kom hit. Jag kände såhär, när du kastade flashen, jag bara fan, jag kör på den där. Nu hade du tryckat ännu mer, då hade de sett dig. Ja. Så du drog jag värst jävla transen alltså, så jävla, fy fan vad snyggt det var. Orkar inte, bra igen. De smakar djupt mid. Okej. Okay. Akta second. Ser ingen från second. Bra. Två döda mitt alltså.
Jag har banankontroll. En till! Bra. En till mitt, en till mitt. Kör alla mot arm, kör alla. Han går mot långa. Vi kör alla mot arm, kom, kul, kul, kul. Han är arch. Men, wow. Line natten, minus 30. Bra, sista B, arch. B. Han springer benen. Det är en bit kvar. Sådär, ja. Nice, fan. Mycket bra. Nice, fan. Nu håller vi bara, som vi gjorde i början. Ja. Skulle du ha peak, eller? Ja. Ja. Jävla knullare! Ja, AWP mitt. Han är nice. Flashbang. Är de förbi CT, eller? Ja. Bra, bra, bra. Nej, det är på mitt. Nej! 50 på en. Jag kan inte ingen zooma! Vad är min högerklick i för fan? What? So tiny. Droppa mig en M4, Alex. Jag kan ta en buss på short tag. Mm. Jag håller på vinkel nu bara. Pissvig. Bra. Bajslåg. Ingen hus, jag sa. Jävla fitta! De smakar korta. De kan gå långa. En banan, en banan. Död. Bra. Nice. En till banan. Akta CT, akta CT! En är för mitt. En kommer CT. Död mitt. En kommer CT. Bra. Nice. Jag håller bara CT. Sista lång. Go sight. Kommer short. Han bombar. Plantar då. Ja, plantar då. Softa bara, vänta alla tre. Han är mitt på sight någonstans. Han måste vara på sight. Ja, sight, sight, mot dig, mot dig. Bra. Nice. Fan vad voltade. Easy. Bish, bash, bosh. Och jag fick bara en MVP för den matchen. Du tog alla. Ja, jävlar. Jag fick den säkert nu också. Ja, det tänkte du. Det var din sista. En till, eller?